Välkomna, välkomna tillbaka. Jag tänkte att jag skulle köra en liten test på Dragon Age 2 och se lite hur det blir. Jag har gjort lite nya grafikinställningar och så jag tänkte vi skulle bara titta lite och se ifall det blir bra. Om ljudet blir bra, om grafiken blir bra och så vidare och så vidare. Och jag tänkte, ja, vad ska vi välja? Warrior? Nej. Rogue? Kanske. Nej, jag tror det nog får bli en mage. Och jag har inte spelat det här spelet något vidare. Jag har spelat ettan då, naturligtvis. Ja, jag ska vara tyst så länge. Fint, rulla. Gentler invitations. I am Cassandra Pendergast, Seeker of the Chantry. And just, what are you seeking? The champion. Which one? You know exactly why I'm here! Time to start talking, dwarf. They tell me you're good at it. What do you want to know? Everything. Start at the beginning. To fight them sooner or later. Then we make our stand here. Prepare yourself. Here we go! Jaha, se där, jag hamnar mitt i en strid. ja. Det här som jag tänkte säga då, så har jag inte spelat det här spelet innan, så att det blir en blind run. Men jag har ju kört ettan som sagt, så det lär ju inte vara allt för främmande. Vi kör väl igång. Ja, just det där Codex, ja, det står det säkert. Ja, precis vad det är för snubbar man möter. Men det är väl vanliga heliga Darkspawns som det var i hela sidan. Ja, Winterguard, ska vi se. Ja, vi avfyrar väl en, får vi se vad som händer. Vilket vi spelar. Ajajaj då. Ja, och jag är en sån där som alltid pausar efter varje ny grej som händer. Jag gillar ju grafiken i alla fall, det kan jag ju inte klaga på. Pew pew. Oj, herregud. Nicely done. We can't keep this up forever. Ja, sen är ju frågan då hur man vill spela sin karaktär, så att säga. Det här är ju liksom så här mer att ja, krigar. Ja. Styrka, som man kan säga förmodligen. Och där är mer en lite gladare, positivare svar. Ja, det är mer såhär kanske heroic. Men ja, jag finns i alla fall här vid din sida. Ja. Jag är ju glad snubbe så. We'll be lucky and they'll run out of darkspawn.
Here they come. Shall I give them a taste of my blade? Nej, det gör vi nog själva, tror jag. Allow me. Herregud, nu fick jag en hel del nya spells här. Cone of Cold. Firestorm. Den lät lite... Den lät lite lustig. Där har vi en kort tyckna. Jaha du, var ganska så stor radio på den här. Se om vi får med de flesta av dem där. Ajajaj. Jaha, okej, den där kände inte så. Se om vi kan göra någonting åt det här då. Cone of Cold kanske. Där du. Ja, för ja, alltså jag an... Så här är det. Jag antar ju att jag inte börjar så här, att jag har alla de här skillsen. För att man i introt där så sa han ju faktiskt det att let me tell you, ja, att det här är någonting som har hänt tidigare. Och jag kommer inte förmodligen inte börja med de här grejerna sen. Utan det här är nog bara en historia han drar för henne nu. Liksom att det var så här det gick till. Tar en skadad på det. 90 år strike liknande så. Amen. Får vi sikta lite bättre på den här. Lite mer fire. Oja. Så där är jag, en liten hoover. Han såg arg ut. Now we fight. Så se, vad gör allt här egentligen? Prussian prison. The mage trap tagit inte. Den kan nog vara bra nu då. Hej där, det hjälpte inte så mycket. Ice. Here we go. Fan. Han blir ju total ägd av mig. Avsluta mig med en fireball. Ja, ja, det är fy fan. There's no end to them. Nej, det verkar vara en hel del. I do. Bullshit. That's not what really happened. Does that not match the story you've heard, Seeker? I'm not interested in stories. I came to hear the truth. What makes you think I know the truth? Don't lie to me. You knew him even before he became the champion. Even if I did, I don't know where he is now. Do you have any idea what's at stake here? Let me guess. Your precious chantry's fallen to pieces and put the entire world on the brink of war. And you need the one person who could help you put it back together. The champion was at the heart of it when it all began. If you can't point me to him, tell me everything you know. You aren't worried I'll just make it up as I go? Not at all. You'll need to hear the whole story. Ja, jag undrar ju vem hon är. Som letar efter, ja, antar att det är naturligtvis, det är jag som är the champion, så att det är, man undrar ju vad hon vill mig, så att säga. Och den här dvärgen verkar ju vara någon gammal kompis. Ja, det känns ju inte riktigt som jag vet exakt vad det är som har hänt. Jag har ju inte läst på så mycket om det här spelet, så jag vet faktiskt inte. Men det jag märker, om man tänker på hur ettan var, så är det ju lite mer
det är inte lika mycket strategi över. Man ser liksom inte bilden, kameran är inte liksom riktat uppifrån och ner. Men det verkar ju vara rätt spännande. Men som sagt, jag tror jag kommer få börja om från början nu. Han sa ju det att let me tell you the whole story. Så att jag antar att jag börjar om från början nu med ja, level 1 mage. Så vi får väl se. Jag tror jag stannar nu och så ska jag, för att jag ska pyssla lite med hur min karaktär ska se ut och sådär. Och det kan ju ta sin lilla tid liksom. Så jag avbryter här och så återkommer jag med episod 2 lite senare. Vi syns och hörs då, gör vi. Hej!